välkomna till Mytfakta. I dagens avsnitt av Mytfakta så kommer vi att titta lite närmare på den här högen som ni ser bakom mig just nu, Tingshögen. Myten om Tingshögen säger ju att högen har en sån här platt topp som den har för att man har hållit möten ovanpå Tingshögen. Och dessutom att ingen mindre än Gustav Vasa själv är en av dem som har hållit möten här ute. Så häng med så ska vi ta reda på lite mer. Nu befinner jag mig här alldeles intill Tingshögen som är en vändeltida hög. Tingshögen har endast delvis blivit utgrävd så man vet inte jättemycket om Tingshögen. Man har sett att det finns ett stenröse inne i högen men man har inte undersökt det närmare än så. Så man vet faktiskt inte om det finns en gravgömma där inne och därför vet man inte heller om Tingshögen ens är en gravhög. Däremot så är det ju inte insidan som räknas i det här fallet. Det vi är intresserade av i det här fallet är ju faktiskt vad som har varit ovanpå Tingshögen. För man säger ju då att Tingshögen har den här lite plattare toppen för att man har hållit möten ovanpå Tingshögen. Och det är faktiskt också någonting som stämmer. Man har hållit möten här ute och det verkar vara en tradition som kanske sträcker sig tillbaka hela vägen till vikingatiden. Dock är inte vikingatiden så intressant i det här fallet när vi pratar om Gustav Vasa. Men ett datum som 18 maj och en högtid som Eriksmäss är desto intressantare. Den 18 maj 1160 är dödsdagen för kung Erik Jedvardsson, mer känd som Erik den Helige. Legenden om Erik berättar att han satt på en mässa i en kyrka i centrala Uppsala och när han lämnade mässan ska han senare ha blivit anfallen och halshuggen. Erik kommer att bli en nationalhelgon och 1257 kommer man placera hans reliker i ett skrin som kommer att förvaras i kyrkan här i Gamla Uppsala. På den tiden var kyrkan här i Gamla Uppsala en domkyrka, men 1273 kommer kyrkan här ute att degraderas till en sockenkyrka och ärkesätet kommer att flyttas in till nuvarande Uppsala. I samband med att man flyttar ärkesätet från Gamla Uppsala till nuvarande Uppsala så kommer man också att flytta med Eriks reliker. De kommer att flyttas i processionståg som gick från Gamla Uppsala in till centrala Uppsala. Och det här blir starten på en helt ny tradition där man kommer att gå processionståg varje år den 18 maj med Eriks reliker. Man kommer då gå från centrala Uppsala ut till den gamla domkyrkan i Gamla Uppsala och sen tillbaka igen. Och det är den här traditionen här, det är helgdagen Eriksmäss. Och det är i samband med Eriksmäss som man också hade en marknad som kallades för Eriksmässmarknaden. Och det är vid den marknaden som Gustav Vasa kommer att hålla sina möten här ute i Gamla Uppsala. Nu befinner jag mig alltså ovanpå Tingshögen och det är alltså här som Gustav Vasa ska ha stått och hållit sina möten ovanpå Tingshögen. De här mötena höll han ju då alltså i samband med Eriksmässmarknaden. Men det är faktiskt inte bara i Uppsala som Gustav Vasa har hållit sådana här möten. Det var faktiskt relativt vanligt under den här tiden att kungamakten höll uppsökande möten. Och framförallt så valde man just då att man ville ha de här mötena vid ett marknadstillfälle när folk ofta redan var samlade. Men då kanske man undrar, vad gjorde han här ute? För Eriksmässmarknaden, den hölls ju faktiskt inne i centrala Uppsala. Och man tror att det finns ganska många anledningar till varför Gustav Vasa valde att hålla sina möten i Gamla Uppsala. Bland annat så har vi ju kungshögarna som kanske legitimerade kungamakten. Också att det finns stor yta här ute. Men framförallt och den mest praktiska anledningen var nog ändå det här processionståget som gick den 18 maj. Och att det på grund av det här processionståget så var nog aldrig marknadsdeltagarna så samlade som de var just då.
Och därför var det nog rent praktiskt den bästa tidpunkten och den bästa platsen att hålla det här mötet i samband med Eriksmäss. Så vad var det då egentligen som Gustav Vasa pratade om vid de här mötena? Ja, vi vet i alla fall att år 1526 så höll han ett möte om klostrenas tillgångar och privilegier. Det kan ses som att det var en liten förvarning på reformationen. 1530 så höll han ett möte om klockskatten som hade införts ett år innan för att betala tillbaka skulder till Lübeck. Och sammanlagt vad man känner till så var Gustav Vasa här ute vid 10 tillfällen och höll möten. Och med det så tycker jag att vi har besvarat myten både om Gustav Vasa var här ute men också att man hade möten uppe på Tingshagen. Och då får jag tacka för mig. Vad kul att ni tittade på det här avsnittet av Mytfakta. Hejdå!